Hej, jag heter Johan Falk, lärarstudent, ska bli matte- och fysiklärare på gymnasiet. Jag har fått en uppgift som går ut på att förklara vad fysik är för mig. Där man ska tänka sig att man har en ny klass, i mitt fall då en gymnasieklass, ettan. Och man ska försöka berätta vad fysik är för någonting. Det tänkte jag göra här, som en sorts redovisning. Du kommer få se texten medan jag läser den, så kul kommer den här videon vara. Ja, då kör vi. Jag tänkte börja med att ta ett par steg tillbaka och prata lite grann om den mänskliga nyfikenheten. Det finns nämligen någonting som jag tycker är ganska speciellt med människan. Det finns väl djur som är sådana också, men speciellt människan är nyfiken och vill upptäcka och utforska nya saker och försöka förstå de saker som vi ser. Det kan vara små banala saker som att sträcka ut handen genom fönstret på bilen när vi kör 100 km i timmen för att känna hur vinddraget känns. Eller lite större saker som att åka till månen eller ge sig ut över öppna hav och inte veta vad som finns på andra sidan. Människan har också en ganska märklig drift att försöka hitta samband och förklaringar. Vi har en tendens att bygga upp teorier om hur saker hänger samman och försöka förstå saker som när, vilka lärare som det är okej att komma lite för sent till lektionen för och vilka som inte gillar det och vilka samband det, eller vilka sammanhang det är okej. Eller när det blir mycket lunchkö och när det är smart att komma tidigt och hur det hänger upp och sådär. Ibland så går de här, den här viljan att hitta samband och förklaringar till överdrift. När man har saker som astrologi som säger att om du är född mellan de här två datumen eller någonting sånt så kommer du få en bra vecka den här veckan. Eller det finns exempel på folk som spelar på enarmad bandit i sån här kasinohistoria. Jag liksom tycker att om man trycker på knapparna på det här viset eller drar i spakarna på det här viset med den här knixen så har man större chans att vinna. Och det, om man ser det på lite håll, så är det förstås nonsens. Men vi har en ganska osviklig drift att försöka hitta såna här samband. Och det tycker jag är intressant. Och jag tror att den här driften vi har är en rätt stor förklaring till varför människan har lyckats så pass bra som har gjort på jorden här. För att hitta sådana här samband, när det finns sådana samband och vi hittar dem, så hjälper de oss att överleva och bli bättre på att använda världen omkring oss. Förutsäga den och på sätt och vis utnyttja den. Så man inte dör av tak som rasar ner, ormar som dyker upp och hugger ihjäl en, eller att det blir missväxt om man dör av svält utan att kunna förutse och förebygga det. Människan vill utforska, ursäkta, enligt mig så vill människan utforska och förstå världen omkring sig. Och det finns ganska många olika saker man kan utforska och förstå. En liten del av alla de sakerna har vi hittat liksom, metoder för att utforska och försöka förstå. Och vi kallar det för vetenskapliga metoder, när det följer vissa regler och sånt där som är bra när man utforskar och vill förstå samband. Och en liten del av det som vi studerar med vetenskapliga metoder är det som kallas för fysik. Och det är det så då som fysikämnet handlar om i skolan. Fysik handlar om saker som krafter, elektricitet och temperatur, radioaktivt sönderfall och annat sånt där. Ganska ofta så brukar man säga att fysik studerar energi, olika former av energi och samband mellan dem. Och det sammanfattar ganska bra vad fysik handlar om, men det finns undantag också, skulle jag säga. Det finns astronomi och kosmologi till exempel, som visserligen hänger ihop med energi och sådär, men inte mer än vad jag vet inte, datorer gör kanske, eller kemi eller sådana saker. Yes. Fysik skiljer sig från många andra vetenskaper och har en rätt så stor lyx, nämligen att vi har möjlighet att hitta klara och tydliga svar. Om man är en biolog som försöker förstå vissa typer av cellkulturer eller beteenden hos en viss djurart, så är det aldrig så att man kan göra klara och tydliga regler som säger om det här, så det här. Om vi tillför de här grejerna till cellkulturen så kommer det alltid bli på det här viset. Och det kommer ta så här lång tid. För att det finns alltid undantag och det finns alltid störande moment. Det finns alltid osäkerheter. Det finns alltid liksom en spridning i det man försöker förklara och förstå.
Samma sak om man till exempel studerar lärande, hur elever lär sig fysik eller något sånt, så är det liksom en djungel av olika teorier man kan använda för att förklara hur lärande fungerar från första början. Och ingen av dem fångar lärande i sin helhet, och man liksom måste växla mellan de här teorierna och grejer. En fysiker däremot kan liksom ställa klara tydliga frågor, så som hur mycket väger en elektron eller hur fort går ljuset, och man kan få svar på de här frågorna med ganska löjlig precision. Och det är väldigt tacksamt då. Det här har lett till att en del människor tycker att fysik är liksom finare, ett överordnat ämne på något vis, så att fysik kan förklara allting som finns i hela universum. Och då kan man tycka då, eller så kan de människorna säga att om man vill förstå hur en människa lär sig någonting, hur lever lär sig någonting, så om man börjar i fysiken så kan fysiken förklara kemi, hur atomer och molekyler byggs upp, och kemin i sin tur förklarar hur den mänskliga kroppen fungerar, till exempel då hjärnan, och det här i sin tur förklarar hur det går till när vi lär oss saker. Så om vi bara hade fullständig koll på atomerna i en människa och lite mer saker på den fysiska nivån, så skulle vi kunna förutsäga hur lång tid det tar att lära sig gångertabellen, eller hur man lär sig cykla, eller hur lång tid det tar, eller hur bra man blir på att cykla eller någonting sånt. Jag är ganska övertygad om att det är ett misstag att tänka på det här viset. Fysik är, eller så här, om man ser ut praktiskt perspektiv, så finns det inte en chans att man liksom kan titta på atomerna i en kropp och säga att den här personen kommer lära sig cykla på 14 och en halv timme. Det är liksom inte meningsfullt. Eller man kan säga saker som att den här personen kommer ge upp, eller den här personen kommer kämpa på jättelänge för att lära sig cykla, eller något sånt. Det är praktiskt ogenomförbart, och det är alltså, jag skulle säga, på en teoretisk nivå praktiskt ogenomförbart. Att det är inte rimligt att beskriva sådana system som en mänsklig kropp med hjälp av atomer. Men ännu viktigare är att har man en sån inställning så blir man ganska arrogant, och man missar då lättare de värdefulla saker som finns i andra vetenskaper för att förklara världen omkring oss. Fysiken handlar om en liten, liten del av de saker vi kan observera och försöka förklara. Och det ska vi vara glada över. Eller vi ska vara glada över att vi kan hitta svar inom det området. Yes, ett annat misstag man kan göra inom fysik är att tro att fysik förklarar saker. Så som till exempel att ett äpple faller till marken. Man säger, varför faller äpplet till marken? För att det finns gravitation. Men det är fel. Äpplet faller inte till marken för att det finns gravitation. Äpplet faller till marken, och det kallar vi gravitation. Äpplet faller till marken oavsett om det finns fysik eller inte. Och vår uppgift som inom fysiken är att betrakta världen och försöka hitta de samband vi ser och beskriver dem. Fysiken bestämmer inte hur världen beter sig, utan världen beter sig som den gör, och vi försöker beskriva det. Det är ganska viktigt att komma ihåg, för att det är ganska lätt att man tar fysikteorier som sanningar. Men det är liksom världen i sig som är sanningen, och vi försöker bara förstå den och beskriva den. Jag kommer att prata om två missförstånd till som är ganska vanliga inom fysik, som jag tycker är värda att nämna. Det första är att fysik skulle handla om att lära sig färdiga teorier. Det är ganska lätt att tro det när man går i skolan, för att man får teorier som Newtons andra lag, och man får lära sig om växelströmmar, vad det nu kan vara för någonting. Och det handlar om att lära sig de här formlerna, räkna ut ett svar och skriva det någonstans. Och det kanske inte är så inspirerande alla gånger. Men fysiken är inte färdig. Det finns viktiga frågor kvar. Någon gång kring förra sekelskiftet, alltså början på 1900-talet, så trodde man att fysiken var i princip klar. Det fanns liksom så här små saker som man inte hade riktigt koll på och kunde förklara, men i princip var allting klart. Och var de som tyckte att fysiken har ingen riktig framtid, för att om några år så är det här klart, och då är det inget mer med det. Då kan man börja räkna på 6, 7, 8 decimalen i de här konstanterna vi har, och sen kan man gå i pension. Men så visar det sig att två av de här ganska obetydliga pusselbitarna som man hade kvar att fylla i
De gav upphov till två nya teorier och man var tvungen att revidera i princip allting man visste inom fysiken fram till dess. De två teorierna är relativitetsteori och kvantmekanik, som är riktigt häftiga teorier. Jag tycker speciellt att kvantmekanik är den häftigaste teori som mänskligheten har producerat någonsin. Men det är en helt annan stora. De teorierna vänder upp och ner på vissa saker som vi som människor tar för givet, såsom orsak och verkan eller vad tid är för någonting. Men även med de här teorierna som då dök upp för drygt 100 år sedan, så finns det problem. Det är nämligen så att de fungerar inte riktigt tillsammans. De säger emot varandra i vissa lägen, och på de drygt 100 åren som har gått så är det liksom ingen som har lyckats förena dem och säga varför universum i ena läget tycker att här är relativitetsteori som, liksom, varför universum beter sig som om det är relativitetsteori som bestämmer vad som ska hända, och i ett annat läge kvantmekanik. Det bästa försök man har hittills är något som kallas för strängteori. Och det finns ganska mycket jobb kvar att göra inom strängteori. Inte minst då vill man hitta sätt att bekräfta de teorierna med hjälp av experiment. Bekräfta eller förkasta för den delen. I skolan handlar det mycket om att lära sig färdiga teorier. De teorierna är bra i sig, de är användbara. Vi kan hjälpa till att lösa energiförsörjningen i framtiden eller utveckla nya material som vi kan ha i nya coola datorer, eller göra medicinska implantat som fungerar bättre och håller längre och sånt här. Men de teorierna är, eller fysiken i sig är inte färdig. Det saknas viktiga saker, och att vi lär oss de färdiga teorierna i skolan är på sätt och vis för att du ska ha en möjlighet att hjälpa till och hitta, att förbättra teorierna och göra fysiken mer heltäckande. Den sista missuppfattningen jag tänker ta upp är att fysik skulle vara ett ämne för killar. Snarare än för tjejer, eller mer för killar än för tjejer. Det är för båda förstås, tycker jag. Tar man 100 fysiker i Sverige på slump, så kommer kanske 80% eller någonting vara killar, vara män. Och tittar man på det så kan man då tycka att ja, men det är klart, för killar är bättre på fysik än vad tjejer är. Tjejer är mer så här inriktade mot mjuka ämnen och sånt. Det tycker jag är bullshit. Min bestämda uppfattning är att man är eller blir bra inom de områden som man tycker är kul. Om det finns en kultur inom fysik som lockar vissa typer av killar, inte alla killar men vissa typer av killar, och samma kultur stöter bort väldigt mycket tjejer, så är det inte så konstigt om det blir mest killar inom fysiken. Men det finns exempel på motsatsen också. I Italien så finns det, eller åtminstone fanns det, eller var det så att fysiker räknas som ett kvinnligt yrke, och det var flest kvinnor som var fysiker. Och man kan hitta andra exempel på det. I Sverige så finns det kemi, som ganska länge var ett mansdominerat yrke eller ett mansdominerat ämne. Idag så är kemi mer av ett kvinnligt yrke eller kvinnligt område än manligt område. Så enligt mig handlar det mycket mer om kultur, vad man dras till och liksom vilka kulturer som lockar olika typer av människor. Min förhoppning som blivande fysiklärare är förstås att du kommer att tycka att fysik är kul. Och kanske kommer du kunna hjälpa till att föra fysiken vidare i framtiden. För det behövs. Det var det. Tack och hej.